blev helt förälskad i landet och sen åkte jag tillbaka för att vara där i 3 månader. Sen har jag levt landet i Guinea i byn Boffa som ligger utanför staden Conakry. Där har jag varit i 3 månader och levt precis som alla andra och dansat på bröllop, sabar. Och jag har haft världens bästa tid. Så alla som vill åka och lära sig afrikanskans, åk till Guinea, det är fantastiskt. För mina vänner som kommer från Guinea och Västafrika och hur de tyckte det var att uppträda här på Sergels torg i Stockholm. Så följ med. Bara följ med. Jag kommer här. Ska vi se här. Vi ska hitta någon här nu. Det kommer snart en kille här. Vi ska se vem vi hittar. Vänta lite här. Hej. Nu är vi med i Europe TV. Så säger vi tack Europe TV. Tack Europe TV. Jävla hej. Hur var det att uppträda här på Sergels torg för massa 100 personer? Kändes det bra? Ja, det är jättebra. Kändes det jättebra? Kanon. Hur var det med den svenska publiken? De var jätteduktiga. Men du är från Guinea, eller hur? Ja, jag är från Guinea, absolut. Var kommer du från i Guinea? Matam. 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 Men är du inte uppvuxen i en liten by som heter? Kulia. Ah, voilà. Ja. Kulia, och var ligger Kulia? Mot Boffa. Ja. Och kul, det var det jag pratade om innan, mina vänner. Det är där man ska åka dit och dansa, det är där du får lära dig från början. Jättebra. Eller hur? Jättebra. Men vad är din professional i Sverige? Ja, vad säger du? Din professional i Sverige? Djembe. Spelare. Men du kan spela mer, eller hur? Ja, absolut. Du kan spela balafon också. Ja, precis. Balafon är ett traditionellt instrument, eller hur? Ja, det är ett traditionellt instrument. Jättebra instrument. Fantastiskt. Ja. Nu tackar vi Europe TV, 1, 2, 3. Tack Europe TV! Tack Europe TV!